lugna puckar. Jag ska lösa fallet och jag kommer med en gång. Att efter att jag avlidit ska all min egendom tillfalla Elina Hautala. Va? Det är ju möjligt. Absolut. Vad är det här? Well, I send my dogs on you. Dogs? You don't have any dogs. So, did you know Carl? He was a nice guy. He took me to a bar and bought me a glass of single malt whiskey. Har du någon aning om vart han har varit? Jag tror du får mot in i hamnen i Kristinestad. Okej, okay. Det är lugnt. Stanna på platsen. Vi skickar en polisbil.